den här filmen ska handla om obestämda pronomen. Den ska handla om någon, något, några. Obestämda eller indefinita pronomen är ord man använder istället för personer eller saker när man inte vet vem eller vad det handlar om. Obestämd, man vet inte, man är inte säker. Någon används för en ord, används ofta för personer, används ofta i frågor, används ofta med inte och aldrig. Någon. Här kommer några exempel. Känner du någon som talar persiska? Det handlar om en person och det är en fråga. Vet du om någon i klassen har körkort? Det handlar om en person och det är en fråga. Kan du komma någon annan dag? Det heter en dag. Det handlar om en ord, en dag, och det är en fråga. Han har inte någon penna. Det är ett en ord. Det handlar om en ord och det är inte. Har du aldrig någon mössa på dig? Det är ett en ord. Det handlar om en ord och aldrig. Tänk på att många uttalar någon som någon. Du kan säga någon, men du kan också säga någon. Något används för ett ord. Används när man inte tänker en speciell person, sak eller händelse. Används ofta i frågor. Används ofta med inte och aldrig. Något. Exempel. Jag vill ha något att äta. Ingen speciell mat. Jag vill ha något. Undrar du över något? Inget speciellt du vill veta eller fråga. Något. Har du något paraply jag kan låna? Ett ord. Det handlar om ett ord och det är en fråga. Hon vill inte ha något husdjur. Ett ord. Det handlar om ett ord och inte. Hon vill inte. Han har aldrig något paraply när det regnar. Ett ord. Det handlar om ett ord och aldrig. Tänk på att många uttalar något som något. Man kan säga något eller något. Några används på samma sätt som någon och något, men när det är plural. Plural. Alltså flera. Några. Tänk på att man inte alltid hör G.
Många uttalar några som några. Exempel. Jag ska köpa några bananer i affären. Bananer är plural. Undrar du över några fler frågor? Frågor är plural. Har du några läxor idag? Läxor är plural. Hon ska inte ha några fler barn. Barn är plural. De har aldrig några pengar kvar i slutet av månaden. Pengar är plural. Nu är det bara att öva på någon, något och några. Hej då!